Varmt välkomna till det här seminariet om Bosse Rothsteins skrift Varför ingen ekonomisk demokrati i Sverige, en kontrafaktisk ansats, som vi ska diskutera här under en timme. Jag heter Håkan Bengtsson och är vd för Arenagruppen och ska moderera den här diskussionen. Ekonomisk demokrati var ju en fråga i olika former, i termer av demokrati i arbetslivet, inflytande för de anställda. Också i viss mån personalägande som diskuterades från 60-talet och kanske framåt åtminstone till 90-talet, men sen har flutit undan från den stora dagordningen i svensk politik. Och förhoppningsvis kan den här diskussionen och den här rapporten som Bosse har skrivit medverka till en förnyad diskussion. Bosse har ju en liten annan ingång. Han lyfter ju fram personalägande, kooperation, andra olika former av medägande för de anställda som en möjlig utvecklingsväg. Och det är det vi ska diskutera och varför det trots allt är så att det är så få personalägda företag i Sverige. Och med oss så har vi en väldigt renommerad panel som kommer att kommentera och som jag presenterar efterhand. Tyvärr har Andreas Johansson Heine varit tvungen att lämna återbud, men vi har tre stycken väldigt bra kommentatorer för diskussionen. Och vi kommer hålla på en timme som jag sa. Och det kommer också finnas möjligheter att ställa frågor i Facebookflödet som jag förhoppningsvis har möjlighet att ta upp några i alla fall i slutet. Och alla ni som är med, ni får gärna gå in och kommentera det vi inte hinner prata om. De frågor och inlägg som ställs på Facebook. Men varmt välkomna och jag lämnar ordet till Bosse Rothstein som kanske inte behöver någon vidare presentation. Professor i statsvetenskap, har skrivit en lång rad böcker och är aktiv på olika fält i den politiska diskussionen i Sverige. Välkommen! Tack Håkan och tack till Arena för att presentera en svensk version av den här rapporten. Den ligger också ute på Social Europe i en engelsk version. Och tack för att ni ordnade det här seminariet. Jag ska försöka dela min skärm här, se om det fungerar. Det gör det nu, ja. Mycket bra. Ja, detta är en kontrafaktisk fråga i att man försöker förklara varför någonting som borde ha hänt inte har hänt. Och det är det jag försöker göra här. Ja. Fungerar ekonomisk demokrati i första frågan och den kan man besvara med jakande. Företag som ägs eller styrs av sina anställda antingen genom ett kooperativ, ett optionsprogram eller genom något valt förtroenderåd. De har nu studerats empiriskt i nästan 4 decennier. Och det visar sig då att de fungerar väl, de klarar sig ekonomiskt väl, väl så bra som företag som är kapitalstyrda. Produktiviteten är högre, folk är mer produktiva i sådana här företag. De betalar inte jätte, men något högre löner. Framför allt betalar de ut väldigt mycket högre pension. Folk stiger av efter några decenniers jobb i sådana här företag med en rejäl hög med pengar. De bidrar då rätt avsevärt till att minska någonting som jag tycker är mycket problematiskt. Nämligen den starkt ökade ekonomiska ojämlikheten både i vårt land och i världen. Folk är mer tillfredsställda, mer engagerade i sådana här företag. Och intressant nog också anställda sådana här företag, de visar sig vara mer prodemokratiska och mer samhällsengagerade än andra medborgare. Så man kan svara ja på frågan om den här modellen fungerar. Då har vi en kontrafaktisk åtta, varför är sådana här företag tämligen sällsynta i Sverige. Vi är ju ett väldigt demokratiskt land. Vi har många producent- och konsumentkooperativ. Att göra saker tillsammans ekonomiskt är alls inte främmande för den svenska mentaliteten. Vi har ett levande och starkt civilsamhälle. Folk är vana vid att organisera sig. Vi har osedvanligt hög mellanmänsklig tillit i Sverige jämfört med andra länder. Och det tror jag är någonting som är nödvändigt för att sådana här företag ska kunna fungera någorlunda väl, att folk litar på varandra. Vi har en stark facklig rörelse som faktiskt programmatiskt säger sig vara för ekonomisk demokrati, i alla fall LO. Vi har ett internationellt sett fortsatt rätt så starkt socialdemokratiskt parti. Men vi har inga stora sådana här välkända företag. I Spanien finns det stora
konglomeratet Mondragon i Storbritannien, den stora kedjan John Lewis, och i USA fick en väldigt stor detaljhandelskedja som heter Publix med över 200 000 anställda. Men i Sverige finns det inget sånt här liksom role model-företag. Det finns sådana här företag i Sverige, men de är små och rätt så okända. Det visar sig också enligt en EU-rapport att i EU är Sverige det land som har svagast institutionellt och rättsligt stöd för att man ska kunna etablera sådana här företag i Europa. Och det blir än märkligare. Det finns många fler sådana här företag i länder som Spanien, Italien, Storbritannien och särskilt i det superkapitalistiska USA. Det finns ungefär 10 miljoner anställda där 9% av arbetskraften arbetar i sådana här så kallade ESOP-företag. Och det är cirka 7000 företag, våra inte mindre än 4000 har den här löntagarfonden som majoritetsägare. Och i USA kan, och delvis i Storbritannien också, så har man en väldigt positiv lagstiftning och kreditgivning till sådana här företag. De anställda kan köpa sådana här företag med de framtida vinsterna som säkerhet, och de riskerar därmed inte sina egna pengar. Detta är just som jag förstår det, olagligt i USA, i Sverige. Det går inte att göra. Intressant i USA också, så stöds den här modellen med löntagarstyrda och löntagarägda företag lika mycket av vänsterdemokrater och demokrater som av republikaner. Det finns också ett berömt uttalande av Ronald Reagan där han, när den här modellen lanserades, han var en stor anhängare av den här modellen. Och det är också sådana som Bernie Sanders och så vidare. Så USA är den här ungefär lika kontroversiellt som att starta en bostadsrättsförening, det vill säga inte alls. Varför finns då inte detta? Ja, den första förklaringen som jag lägger fram i det här är att det finns nog, intressant nog, ett starkt motstånd från facket, och då menar jag LO. Jag visar detta i några exempel i den här skriften som lagts fram. Kanske det mest intressanta är den här skriften som 2015 producerades av Richard Freeman, som är en av världens, kanske världens mest kända och respekterade arbetsmarknadsekonom. Han är professor vid Harvard. Och detta är en skrift som han då la fram i ett projekt som LO hade startat om den solidariska lönepolitikens framtid. Och han presenterar den här modellen, den heter Worker Ownership and Profit Sharing in a New Capitalist Model. Han argumenterar väldigt väl för den. Han säger att detta är någonting som de fackliga organisationerna borde intressera sig för, också för att de ju förlorar medlemmar och inte står sig så starka längre. Det här skulle kunna vara något nytt och väldigt intressant. Och framförallt så lägger han ju fram att detta är någonting som skulle kunna bidra till att man gjorde någonting åt den galopperande ekonomiska ojämlikheten. Den ekonomiska ojämlikheten har ju ökat dramatiskt, inte minst i Sverige. Jag tror att Sverige är det land där den, OECD-land där den ekonomiska ojämlikheten har ökat mest de senaste 20 åren, trots att vi har de här väldigt starka fackföreningarna på pappret. Så han lägger fram den här 2015 eller 2016 på ett seminarium på LO. Jag upptäckte den här rapporten bara för några månader sedan faktiskt, så jag tog kontakt med Freeman via e-mail och frågade, och vad fick du för reaktion på den? Och han sa, jo, Karl-Petter Thorvaldsson på det här seminariet, han var mycket artig, han var mycket vänlig, men han gjorde tydligt klart för mig, det här kommer vi aldrig att göra. Den andra förklaringen som jag lägger fram i det här pappret är att den politiska vänstern har blandat samman två saker som inte ska blandas samman, och det är marknad och kapitalism. Marknader är inte kapitalism. Marknader är mycket äldre än kapitalismen. De kommer också överleva kapitalismen. Jag vill lyfta fram en amerikansk filosof på vänsterkanten, Elizabeth Anderson, som har skrivit When Markets Were Left. Hon visar på att går man tillbaka i historien på 1800-talet så uppfattade de flesta politiska aktivister och ideologer marknader som ett vänsterprojekt. Och särskilt vill jag lyfta fram en känd fransk historiker, Ferdinand Braudel, som var ledare för den berömda Annalskolan. Och han pekar på skillnaden, han visar just att marknader är mycket, mycket äldre än kapitalismen. Och han argumenterar för att
Det är en skillnad mellan kapitalism som kontroll och monopol och marknader som öppenhet, transparens, konkurrens och frihet. Den berömde marxisten Immanuel Wallerstein, han kommenterade Baudels teori, och detta är ett citat från honom. Han skriver: om Baudel har rätt så de politiska konsekvenserna för den samtida världen är enorma. Om kapitalismen, verklig kapitalism är monopol och inte marknaden, verkliga marknaden, är vad som ska göras en fråga som kan besvaras väldigt annorlunda än hur antisystemiska rörelser har svarat på den de senaste 100 år. Och både vänstern och högern har tagit fel om marknader och mänskligt beteende. Som jag visar i den här rapporten så varken bygger marknader på maximering av egenintresse och de genererar inte heller denna typ av economic man-beteende. Istället bygger väl fungerande marknader på förtroende. Detta eftersom formella kontrakt vanligtvis inte kan vara fullständiga. Och de skapar, intressant nog, människor som är aktiva i marknadsekonomier har mer förtroende till andra människor än människor som är aktiva i hierarkiska organisationer. Det här gäller både mellanmänskligt förtroende och institutionellt förtroende. Och det är ett fundamentalt misstag, menar jag. Ett viktigt sådant som går tillbaka till Marx, att ägande av kapital är vad som ger makt i produktion. Både vänstern Marx och högern Milton Friedman har hävdat detta, att det rätten att kontrollera produktionen kommer från ägandet av det kapital som används i företag. Detta är enligt min mening ett mycket allvarligt, fullständigt och alldeles grundläggande missförstånd om ekonomisk makt i en marknadsekonomi. Låt mig introducera ett geni, David Ellerman, en amerikansk ekonom som skrivit mycket om detta och som visar att makten i ett företag kan inte komma från ägandet utan från konstruktionen av hyresavtalet. Och här kommer ett lite långt citat. Han säger: när arbetskraften, de anställda och kapitalet möts på marknaden är det inte rättsligt förutbestämt på vilket sätt kontrakten emellan kommer att utformas. Kapitalet kan hyra in arbetskraft, det vill säga anställda personer, men arbetskraften kan hyra in kapitalet. De direkta kontrollrättigheterna över användning av kapitalet och arbetskraften i produktionen bestäms således av riktningen av hyreskontraktet, av vem som anställer eller hyr vem. Alltså, låt mig ge ett enkelt exempel. Vi sex som är med i panelen här, vi kan starta ett företag imorgon, säg en liten tidning, och vi går till någon bank eller någon annan och lånar pengar för att driva det här företaget, och vi får det här lånet och vi driver det. Då är det inte de som äger kapitalet, banken, som bestämmer hur tidningen ska skötas, utan det är faktiskt vi. Och hyresavtalet ser ut på det sättet. Ja, den tredje argumentet är det här misslyckandet med löntagarfonderna, som har lagt en våt filt över hela den här diskussionen och närmast infört ett slags tankeförbud under 25 år drygt om att diskutera ekonomisk demokrati. Det är i alla fall min erfarenhet. Och då måste man ju fråga sig vad det var för fel på fondidén. Och ett viktigt fel var ju att det gick aldrig för LO att övertyga sina egna medlemmar om vikten av den här idén. När diskussionen om löntagarfonder börjar har förslaget stöd av ungefär 50% av LO-medlemmarna, och när de väl införs är det nere i 25%. Men vad var det då för fel på fonden? Ja, den skiljer sig från alla andra sociala reformer som varit framgångsrika för socialdemokratin, att den var inte kopplad till någon tydlig social rättighet. Det var inte en universell reform, den gällde inte alla eller väldigt breda grupper av medborgarna. Det var hela tiden oklart vilka företag fonderna skulle äga aktier i. Det var oklart vad detta skulle innebära för dessa företag, oklart vilka för de som arbetade där. Det var oklart hur man skulle hantera eventuella orättvisor mellan anställda i fondägda företag och icke-fondägda företag. Och det var oklart vad löntagarfondernas verksamhet skulle innebära för alla de löntagare som arbetade i den offentliga sektorn. Jag hörde en gång LOs operatör i den här verksamheten, POD, prata för de socialdemokratiska studenterna i Uppsala. Och det var när förslaget var genomfört och de radikala
socialdemokratiska studenterna i Uppsala var rätt så arga för att man inte hade gjort ett mer radikalt förslag. Men Edin, han var väldigt ärlig och sa att det gick inte, för vi fick inget gehör för det här från våra egna. Men grundfelet, menar jag, med löntagarfonderna, det är att de var baserade på den genuin kapitalistiska idén att det är ägande som ska ge makt. Det är samma grundfel som till exempel förstatligande och nationalisering av produktionen. Man kan gå tillbaka till den legendariska socialdemokraten, socialministern, välfärdsstatens konstruktör Gustav Möller, vad han säger på en stor konferens, den skandinaviska arbetarkongressen i Köpenhamn 1920. Han säger så här: det råder icke ringaste tvivel att när vi ska realisera de här väldiga planerna, och då menar han socialism, måste vi även lösa problemet med byråkratin. Det gagnar inte att skapa en stat där ämbetsmännen sitter på byråerna och leder och behärskar produktion. Så man kan säga att fondidén är egentligen ett vackert exempel på vad den italienske marxisten Antonio Gramsci benämnde den borgerliga ideologiska hegemonin. Det går inte riktigt för den underordnade klassen att tänka sig utanför den existerande ordningen när det gäller de här sakerna. Därför tänker man, om vi äger kapital så måste vi bestämma. Men så fungerar inte de flesta sådana här företag. Man bestämmer utan att äga kapitalet, därför att hyreskontrakten är att arbete eller de anställda hyr kapital, inte tvärtom. Så för att summera, jag har kort tid på mig. Ekonomisk demokrati fungerar, det visar den empiriska forskningen. Sådana företag borde ha varit ett stort inslag i den svenska marknadsekonomin, men så är inte fallet. Den första förklaringen är att jag hittat, tror jag, en historisk paradox. Ju starkare fackföreningsrörelsen är, desto mindre ekonomisk demokrati. Och skälet till detta är naturligtvis att om de anställda är de som styr i företaget, så försvinner ju stora delar av fackföreningsrörelsens berättigande. Det finns de inom den här tänket som menar att man ändå kan ha en facklig verksamhet, eller man menar att facket i personalägda företag eller personalstyrda företag kan vara vad han kallar för den legitima oppositionen till exempel. Jag är mer tveksam. Den andra förklaringen till varför vi inte ser det är att vänster har blandat samman marknad och kapitalism, och de tror att det är kapitalägandet som ger makt. Och den tredje förklaringen är det tankeförbud som följt på misslyckande med löntagarfonder. Ja, jag inväntar era kommentarer. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Bosse. Och nu ska jag lämna ordet till våra tre kommentatorer. Och först ut är Kajsa Bojnes som är stationerad i Berlin sedan ett antal år och är chef för något som heter Stiftung Arbeit und Umwelt. Och hon har också bland annat skrivit nyligen en rapport för Arena-gruppen om en geostrategisk industripolitik för Arena Idé. Det ska bli väldigt roligt att höra dina synpunkter, inte minst utifrån ett tyst perspektiv. Varsågod, Kajsa. Ja, tack så mycket. Tack för inbjudan och tack för möjligheten att kommentera den här rapporten. Det är alltid roligt att läsa om idéer och modeller kring ekonomisk demokrati eller arbetstagarinflytande. Och jag tror att det är helt riktigt som du skriver, Bo, i början, att det här har inte debatterats särskilt mycket de senaste åren, varken akademiskt eller politiskt. Man märker dock, tycker jag, ett visst ökat intresse efter kanske finanskrisen för 10 år sedan för det som kallas för stakeholder capitalism, alltså ändå inte ekonomisk demokrati i hel mening, men ändå ett ökande intresse för, så att säga, hur kan företagsintresset, kapitalintresset fås att bättre också ta hänsyn till andra samhälleliga intressen, bland annat arbetstagarintresset. Alltså det finns en politisk debatt i alla fall om det här sen finanskrisen som jag tror vi inte hade innan dess. Det finns mycket att diskutera i den här rapporten. Och det finns också framförallt ett par intressanta iakttagelser. Jag har framförallt tre, som man säger, kritikpunkter eller punkter där jag inte delar rapportens analys eller hypotes eller kanske också frågeställningar. Jag ska försöka förklara lite hur jag menar med det. Alltså börjar vi med frågeställningen, så ställer du frågan, så att säga, varför finns det inte mer personalägda företag i Sverige med sin starka fackföreningsrörelse? Och jag tycker att första delen av frågan är helt relevant. Alltså varför finns det inte mer personalägda företag i Sverige? Det är en intressant och en helt relevant fråga. Kopplingen till den starka fackföreningsrörelsen ifrågasätter jag, för att jag skulle säga att
det är inte säkert att det är en paradox, utan snarare skulle svaret kunna vara just därför. Alltså just därför, för att facken har varit så starka, historiskt starka, internationellt sett starka. Under de formativa 70-80-talen fick facken igenom det de ville, genom Saltsjöbadsandan, genom maktbalansen på arbetsmarknaden, genom också det socialdemokratiska partiet som ju i princip hällde in fackets krav i lagstiftning. Alltså facket fick det de ville utan att ta steget in i den produktiva sfären, alltså utan att ta över företagen. Så att, man kan fråga sig egentligen, alltså, varför skulle facken haft intresse av att ta över de här företagen? Det är inte helt säkert. Och jag tycker att den fråga som du ställer är lite grann som att fråga varför har vi i Sverige med vår starka fackföreningsrörelse inte fler strejker? Det ställer man också ibland internationellt den frågan. Vi har ju ganska få strejkdagar i Sverige. Och där är ju svaret också det, nämligen att facken är så starka här att de får igenom sina krav implicit utan öppen konflikt, eller har fått det i alla fall, och därför har vi få strejkdagar. Och jag tror att det är på samma sätt här, att vi har, de svenska facken tog inte steget över till den produktiva sfären för att de fick igenom det de ville. Man kan fråga sig idag istället, så varför, alltså får facken det de vill idag? Vi har inte samma Saltsjöbadsanda som tidigare, samma partnerskap på arbetsmarknaden. Sossarna kan inte genomföra facklig politik i regeringsställning. Och då kan man ställa sig frågan, alltså om facken inte får det de vill idag genom lagstiftning eller genom konstellationen på arbetsmarknaden, hur kan man förnya sin strategi för att ta steg fram? Och då kanske också ta steget, eller försöka ta steget in på domänen personalägda företag. Men den frågan ställer sig så att säga mot bakgrund av ett svagare fack. Att facket inte längre får som de vill. Och inte, tycker jag, så som du ställer frågan, mot bakgrund av ett starkare fack. För att, som sagt, när facket var starkt eller om det skulle bli starkt igen, så är det inte säkert att man behöver den här ytterligare mekanismen. Så ja, det är det första, så att säga, själva frågeställningen. Den andra, det är också en lite annorlunda åsikt än du, det är den här första hypotesen där du så att säga säger att i valet mellan att stärka den egna organisationen och att förverkliga ideologiska mål, så väljer facken ofta att eftersträva det förra snarare än det senare. Och jag är inte säker på att den här dikotomin som du målar upp här, att den gäller. Alltså, å ena sidan stark egen organisation och att man eftersträvar de målen, eller att nå ideologiska mål. För att man måste också fråga sig, vad är egentligen de ideologiska målen? Och nu, så att säga, definierar du ekonomisk demokrati som personalägda företag, men har personalägda företag verkligen bättre villkor för de anställda än företag som är starkt fackligt organiserade? För det är ju den relevanta jämförelsen här. Och jag betvivlar det, eller åtminstone så visar du inte det i rapporten, att de har bättre villkor för de anställda än andra företag kan stämma. Stämmer nog också. Men har verkligen personalägda företag bättre villkor än fackligt starkt organiserade företag? Det skulle vara den relevanta jämförelsepunkten. Och jag tror också att här finns det reella risker med personalövertagande som man inte bara kan sopa under mattan. För att, alltså, i praktiken, om personal övertar ett företag, så tror jag säkert att man identifierar sig som anställd under de första 5-10 åren. Men är det verkligen också långsiktigt så? Alltså, hur ser sig personalen efter 10 år? En del personer har gått i pension, man har tagit in vikarier, deltidsanställda. Ser man sig då fortfarande som en del av arbetstagarsidan? Det är inte säkert. Och där kan man förstå att facken har en skepsis mot personalövertagande. Också facken som maktorganisation på arbetsmarknaden. Alltså, vad händer till exempel om man vill gå ut i strejk eller sympatistrejk? Är personalägda företag då på arbetsgivarsidan eller arbetstagarsidan? Det är inte helt klart. Så där måste man också se som fack, så att säga, vad händer med den långsiktiga maktförskjutningen, antingen i det här företaget eller på arbetsmarknaden i sin helhet, när man börjar få ett stort antal arbetstagare ägda företag. Så att jag tror att du har rätt i det du skriver om en viss inlärd oförmåga och ett visst ointresse för den här mekanismen. Men jag tror också att de här farhågorna som facket yttrar i Sverige och också på andra ställen mot personalägda företag, att det faktiskt har med maktkonstellationen att göra och att det finns en viss att det finns en viss så att säga realitet i det. Så. Och framförallt då tillbaka till hypotesen, jag tror inte att det här hårda dikotomin, organisationsintresse eller ideologiska mål, att den är så hård som du beskriver den. Den tredje punkten som jag inte heller riktigt håller med om är den andra hypotesen, och här är så att säga storyn att vänstern har sysslat med annat de senaste decennierna och därför inte tematiserat ekonomisk demokrati i form av personalägda företag.
Och här gör du också en ganska hård distinktion mellan marknad å ena sidan och kapitalism å andra sidan. Det var det du också presenterade här alldeles nyss. Och menar att personalägda företag behöver inte uppträda som kapitalister på en marknad. Och det har vänstern inte fattat. Och jag tror att den här distinktionen marknad å ena sidan, kapitalism å andra sidan, den var säkert relevant före kapitalismens genombrott. Den kan bli relevant i framtiden. Den kan vara relevant på vissa marknader eller i vissa länder. Kina till exempel. Men jag tror att i praktiken har allt kapital i våra länder idag en alternativkostnad i form av de vinster man kan få på kapitalmarknaderna. Och därför måste även personalkooperativ som vill låna kapital måste bete sig som kapitalister. Om man inte, och det var det du sa nu, om man inte har en speciell fondmodell som den här ESOP-fonden som har andra mål. Eller om man inte är Bill Gates och stäcker in sitt eget kapital i det här företaget. Men du skriver till exempel på sida 15 tror jag att det är att ett personalkooperativ kan gå till en bank och få pengar och banken frågar inte vad man ska göra med pengarna. Och det stämmer inte med min bild av hur banker agerar idag. Alltså jag tror att för att få in pengar genom aktier, genom obligationer, genom riskkapital för en startup eller genom banker. Det finns alltid någon som frågar, som äger kapitalet, som frågar vad gör du med kapitalet och varför om några år, om du inte har fått någon vinst, vad händer här så att säga. Så att den här Ellemans kontraktsteori stämmer nog i teorin, men alltså formellt, även om du formellt hyr in kapital, vilket man ju gör när man tar lån, så är det till syvende och sist kapitalet som har lättast att säga tack och adjö. Och därmed så är det också kapitalet som i slutändan bestämmer när det har fått nog med värdestegring eller inte tillräckligt mycket värdestegring. Och det gör att man måste agera som kapitalist om man tar lån på den öppna marknaden. Eller också från startups och så vidare. Alltså på det sättet så tror jag att den här distinktionen marknadskapital är inte så hård och inte heller så relevant i praktiken. Som sagt, om det inte finns separata finansieringsmöjligheter i form av en speciell fond eller goodwill hos rika personer som gärna stöder de här företagen. Tredje hypotesen, där tror jag som du att det var en strategisk backlash med löntagarfonderna. Det vet vi ju. Det har ju diskuterats också ganska länge. Alltså generellt så måste jag säga, jag tycker grundfrågan är intressant. Varför har vi inte fler personalkooperativ? Men grundstoryn, att det är på något sätt kopplat till fackens ointresse, till deras egen intresse och att de inte sätter arbetstagarnas väl först och främst. Eller att vänstern inte har förstått sin skillnad mellan marknad och kapitalism. Den delar jag inte. Utan jag tror helt enkelt som jag sa att under de formativa 70-80-talen så var facken så starka att de inte behövde ta det här steget. Det fanns också grunder, maktgrunder att inte ta det här steget. Och frågan är snarare idag, så skulle det vara en relevant möjlighet idag? Men det har mycket mer med reglerna på marknaden att göra och var man kan få kapital ifrån. Och där är ju egentligen regeringen så att säga aktör snarare än facken i sig. Så det var min kommentar. Men jag tycker det var en spännande rapport och en intressant. Alltså den grundfrågeställningen finns kvar och bör undersökas vidare. Tusen tack Kajsa. Vi kommer återgå. Bosse ska naturligtvis få möjlighet att kommentera. Men nu vill jag ge ordet till Sofie Nachemsson Ekvall som är forskare på Handelshögskolan i Stockholm. Du har skrivit mycket om företagsstyrning i olika former men också om en rapport exempelvis och du har skrivit flera om det om ett Sverige där de anställda äger. Det skulle vara väldigt roligt att höra dina kommentarer till Bosses text. Varsågod. Ja, tack för att jag får vara med. Jättekul och jag förstår att Bo sitter och hoppar här efter Kajsas inspel och det gör även jag. Jag tänker inte ägna mig åt att kritisera vad Bo har skrivit, för jag tycker allt Bo skriver om personalägande är kort och gott briljant, förutom på en punkt på den svaret till slutet. Istället ska jag ta med det som han inte skriver, tror jag. För det är ju just när Bo pekar på att det är inte en höger- och vänsterfråga. Nej, det är inte en kapitalist-, marknads- eller socialistfråga heller egentligen. Kort och gott, personal, jag kommer från ett annat håll. Jag kommer från börsen, jag kommer från kapitalmarknaden.
Jag kommer från kortsiktigheten. Jag kommer från uppköpen av alla våra börsföretag. Jag kommer från strukturomvandlingen som har lagt ner varenda jäkla företag i hela Sverige och fortsätter att göra i någon idé på någon globalisering och frihandel. Jag är besjälad av att vi behöver en mångfald av ägarmodellen. Det vill säga ägarmodellen, vi kan inte bara ha det vinstdrivande / vinstmaximerande aktiebolaget och offentlig sektor / socialisering. Vi har liksom låst fast oss i de här två konflikterna och det är ju lite facket och kapital. Och på kapitalsidan då, på aktiesidan så har vi då kapitalägaren och facket i sin tur. Så att i den här konflikten så har vi krympt utrymmet för olika ägarmodeller. Och då pratar vi stiftelser, vi pratar idéburet i välfärden, vi pratar föreningar, vi pratar kooperativ, vi pratar personalägande i olika former. Personalägare som kooperativ, som stiftelse eller aktieprogram. Och det förminskar människor. De förlorar egen makt, de får inte inflytande, påverkan, eget ansvar. Och det skadar i förlängningen av demokrati. Så att där kommer då ekonomisk demokrati, jättegulligt begrepp. Men jag tror framförallt att vi behöver en mångfald för att det är bra för vår demokrati. Den ännu viktigare för mig, det är bristen på långsiktigt kapital i Sverige. Att vi tar så mycket och bara förlitar oss på den internationella kapitalmarknaden. Och när Bo tar upp det här med problematiken kring kapitalismen och marknaden, så har även vi fått finansteorin bakom foten. Hela finansteorin då som kom på 50-, 60- och 70-talet, den bygger ju på att allt kapital flödar friskt och man kan få effektiva kapitalallokering. Det är lite det som Kajsa också är inne på marknaden som har sitt pris för kapital. Och sen ska man ha relativa investeringar och få maximera avkastningen. Problemet med det här det är ju att lokalt så är det ju i stort sett svenskar som är intresserade av att utveckla företag i Värmland. Så att vi missar liksom familjeföretagets långsiktighet och stabilitet. Vi missar så mycket på det här. Och vi har ju även våra institutionella investerare, pensionskapitalet, som till och med är reglerat i stort sett att inte ta långsiktigt ägaransvar, utan de ska vara då indexnära och sånt där. Så att här har vi hamnat fel, och det är ju klassisk företagsteori istället, som ser värdet av socialt kapital, tillit, långsiktighet, närheten. Och där har ju personalägande, precis som familjeföretaget, en lokal förankring som gör att de är stabila. Så att både på grund av mångfaldsbehovet som är demokratiskt och behovet av långsiktigt kapital. Vi hade absolut inte behövt sälja Volvo personvagnar. ABBs Powergrid har absolut inte behövt ägas av Hitachi idag. Det finns flera exempel där personalen hade kunnat vara med som delägare. Så det här kan man diskutera ganska länge. Men vi behöver inte grotta ner oss bara i facket. Bortsett från facket en minut här. En finansiell infrastruktur. I alla länder som har mycket personalägande har också mycket sociala företag och idéburna företag och en finansiell infrastruktur med sociala kreditgarantifonder, sociala investeringsfonder, kooperativa banker. Det finns en infrastruktur för rådgivning. Staten stöter allt detta. Och tvärt emot vad Kajsa tror här, så stöter staten mot näringsliv med sådd kapital, och det är exportkreditnämnden och export och Business Sweden och givet allt. Staten hjälper näringslivet hela tiden. Staten borde även hjälpa personalägda företag och alternativa ägarmodeller. Den andra grejen är den här lagstiftningen, och där är just det här låneförbudet i aktiebolagslagen ett direkt hinder. Som man i andra länder så tillåter man alltså anställda att gå till banken, belåna aktierna i företaget och sen betala tillbaka lånet med framtida vinster. Man gör ett undantag för anställda. Det är precis som vilket private equity-firma som helst, förutom att det här är långsiktigt sparande. Sen sist när det gäller facket, jag kanske har gått ut min tid här. När det gäller facket så har facket totalt lämnat wake-over när det gäller bolagsstyrning i Sverige. Man har skrivit om ett 20-tal koder här de sista åren.
I alla de tar man in ett stakeholderintresse, intressentintresse. Många tar in personalen som en viktig grupp i bolagsstyrningen. I Sverige så står vi på stället marsch. Vi bara skriver om aktieägarintresset. Facket har inte sagt ett ord om detta. Man lämnar över hela bolagsstyrningen till kapitalet. Och det, man går alltså i en helt annan utveckling i resten av världen och i EU. Så att det finns ganska mycket man kan ändra på. Och det är patetiskt när vi nu får en ny lagstiftning kring idéburet i välfärden. Där Sverige går emot EUs definition på sociala företag. Tar inte mer med medbestämmande som en del av ett kriterium för en idéburet i välfärden. Och det är patetiskt. Och faktiskt bara sitter där tyst. För de vill leva på den här konflikten mellan kapital och arbete. Som är förlegat för länge, länge sedan. Det var mitt. Jo, sen sista grejen, det var det här med optioner. Optioner är inte en del av det här. Optioner är jättebra för att få folk att säga upp sig och ta ett jobb i ett nystartat företag. Men man får inte inflytande. Och det är när du har inflytande som det är det viktiga. Inget fel på optioner, men ta bort den från din text. Vi kan ta det sen. Jättebra. Roligt för olika ingångar i den här. Det känns som att här öppnar vi Pandoras ask för en väldigt viktig diskussion. Och nu ska jag ge ordet till Claes-Mikael Ståhl. LO är ju apostroferat här i rapporten och av Bosse. Och Claes-Mikael är jurist på LO och har bland annat skrivit en bok som heter Samhällsuppdraget, att tänka fackligt om makt, intressen och samverkan. Det ska bli väldigt roligt att höra dina synpunkter på det här. Varsågod, Claes-Mikael. Tack så mycket, tack. Ja, var ska man börja någonstans? Till att börja med vill jag säga att jag har väldigt stor respekt för Bo. Jag tycker att det är en av Sveriges viktigaste tänkare på en rad olika områden. Han har skrivit många bra saker. Särskilt det som har handlat om de här institutionella förutsättningarna för de här medarbetarägda företagen. Skrev en bok för några år sedan som heter Tillsammans, som jag tyckte var väldigt bra. Och det är ju samma saker som Sofie är inne på väldigt mycket också. Den här mångfalden av verksamhetsformer som jag personligen tror är väldigt, väldigt bra. Och också den här bristande infrastrukturen som finns kring att bygga upp den här typen av strukturer. Så det tycker jag är väldigt viktigt. Men när jag läser den här rapporten så är det lite, jag får en känsla av när man har varit på semester och så sitter man på stranden på sommaren och så konstaterar man att man är inte så smal och i så bra form som man skulle vilja vara. Man sitter i solstolen och tänker att, herregud, det borde inte vara så här. Och det är lite så som Bo går in i den här rapporten. Han har konstaterat att det borde inte vara så att medarbetarföretag, ägda företag, inte fanns i Sverige på det sättet som det gör. Och då kommer han då fram till att det måste vara tre orsaker till att det är som det är här på stranden. Och det första är ju då att det är LOs fel. Och det bygger då på ett antal ganska ytliga iakttagelser, får man säga. För det första har han då ringt till LOs växel och blivit kopplad. Då kan jag berätta av erfarenhet att det ringer väldigt mycket människor till LOs växel. Jag får samtal var och varannan dag från människor i alla möjliga situationer i livet. Och det är klart att det där beror väldigt mycket på hur man blir kopplad. Så att, och den har du ju använt ganska länge, Bo, så den känns lite överspelad. Sen så har vi den här rapporten, och det var jag själv som tog initiativ till den här rapporten. Jag har känt Richard i många år. Jag tycker det är en fantastisk människa. Det var jättekul att han ville vara med. Och vi hade många samtal kring den här rapporten. Och det är klart att Karl-Petter, han är ju till och med för detta ordförande. Men man måste också förstå det inre livet i fackföreningsrörelsen. Det är många, makten i fackföreningsrörelsen är väldigt delad på många olika platser. Och det är klart att på något sätt så motsvarar ju vårt intresse på LO också. Det är den efterfrågan som finns från förbund och som finns ute i verkligheten på något sätt. Så har du träffat Ola, eller den här jättefina filmen som Patrik Wilkowska har gjort, där Ola blir intervjuad. Ola Pettersson. Och sen så har du läst Svante Nykander som tycker att det är oroväckande att det kan uppstå någon kapitalistisk makt. Ja. Hur som helst, sammantaget så tror jag att det här, det blir lite som den charterturist som är då i Thailand och har varit där i tre dagar och tycker att man nu har blivit expert på de sociala och ekonomiska och politiska förhållandena i Thailand. Du kan mycket bättre, Bo, när det gäller att intressera dig för verkligheten, skulle jag säga.
Men om vi då går över till, vad är då orsakerna som ligger bakom det? Nej, men jag tror att det är mycket det som Kajsa är inne på. Den här paradoxen som du är så förälskad i, den kan nog mycket väl förklaras av att det precis är tvärtom. Anledningen är att i de här motsättningarna som jag för övrigt anser är högst relevanta mellan den som äger och de som inte äger, de som arbetar för att försörja sig, den är, lever i högsta grad för väldigt många människor, skulle jag vilja säga. Så skulle jag vilja säga att den fackliga styrkan har ju gjort, och också den politiska makten har ju gjort att det tredje alternativet, medarbetarägda företag, inte har varit nödvändigt kanske. Men det betyder inte att det behöver vara så i framtiden. Och mitt intresse ligger väl i att man kan väl sprida makten på olika sätt. Så att det behöver inte vara någon paradox, utan det kanske är precis just därför. Jag ska inte bli mycket längre. Sen så har vi den här, ja, det första är LOs fel, det andra är att vänstern inte har fattat. Och då, som du säger, att vi blandar ihop då på vänstersidan marknad och kapitalism. Ja, jag vet inte hur spännande den iakttagelsen är i det samhälle vi lever i idag. Det var jättespännande säkert vid kapitalismens genombrott i slutet av 1700-talet och under 1800-talets första hälft. Men i dagsläget så går det inte att separera de här två, marknad och kapital, från varandra. Så jag tycker nog att det är, och det är inte bara något som är speciellt för vänstern. När vi kommer till löntagarfonderna så håller jag med dig fullständigt. Det är en våt filt som har lagts över hela svenska, inte bara i fackföreningsrörelsen, utan det är ju hela samhällsdebatten har ju liksom lagt en våt filt över det här. Och det vi kan säga att vi, jag tror att kanske skiljer oss åt, det är väl i synen på ägandet. Jag tror att ägandet har en enorm betydelse, och jag tycker att det blir nästan lite roligt nu när du säger att du kan gå in på banken och så får du, så vi får sex, då får vi massa pengar och det blir inga villkor eller någonting. Vi kan göra precis vad vi vill med de pengarna. Det låter lite utopiskt. Och den erfarenhet jag har av kontakt med banker är att det är absolut inte så banken agerar. Men jag kan ju ha fel. Sen så något som jag skulle tycka att det var lite roligt om du hade gjort mer av, kanske inte den här rapporten, men framöver, det är väl att titta lite gärna på. För nu är det precis som att vi går med direkt från 70-talet. Det är som att nyliberalismens genomslag och totala djupverkan på hela vår samhällsmodell, inte bara i Sverige utan hela västvärlden, inte har ägt rum. Men det är ju den vi kommer ifrån. Den har du hoppat över, tycker jag. Så, jag hoppas att det kan bli lite debatt utifrån det där inlägget. Jättebra. Tusen tack, Lars Mikael. Det känns som att här skulle vi kunna hålla på jättelänge. Men jag ska bara, innan Bo får ordet, så vill jag bara skicka med en aspekt som kanske anknyter till vad flera av er har sagt. Vi har ju andra delar av det svenska samhället och vi har haft starka kooperativa ägandeformer som konsumentkooperationen. Vi har fortfarande i lantbrukssektorn och när det gäller bostadsrätter. Men kan det vara som så att det löntagarna som grupp betraktat har ändå stärkt sin ställning på grund av starka fackliga organisationer i form av högre löner än i många andra länder generellt? En fråga som jag vill skicka med dig till dig, Bosse. När du får kommentera de andra inläggen också, naturligtvis. Varsågod. Tack, och tack för synpunkter. Jag ska försöka fakta mig kort. Det är många som drömmer sig tillbaka till 70-80-talet, men när vi hade ett jättestarkt fack som fick allt de ville och som engagerade 90% av löntagarna. Idag var man nere på 95%. Men alltså, min poäng är så här. Det har ju inte gått så bra. Om man läser till exempel Katalys rapport om klass i Sverige, så är det en skenande ojämlikhet vi har som inte minst drabbat LO-medlemmarna. Vi har ju också en skenande psykisk, socialpsykologisk utslagning i arbetskraften, i arbetslivet, som du måste peka på någonting. Alltså, kapitalism för mig är en enkel sak. Det är när den som äger kapitalet bestämmer vad som ska göras i produktionen. Det är klart om man tar ett lån att de också har synpunkter, men de har ju synpunkter på avkastningen. Motsatsen till kapitalism måste ju vara när de som arbetar med produktionen är de som bestämmer i produktionen. Vad har det här ointresset från facket kostat? Ja, om facket hade varit lite på tårna skulle vi idag kunna ha haft hundratals, kanske tusentals personalkooperativa skolor, förskolor, äldreomsorg och många andra delar av den offentliga serviceproduktionen, istället för att de som nu ägs av profithungriga riskkapitalister. Jag får ibland intressanta kontakter från
något som heter näringslivsutvecklare på länsstyrelserna. De berättar följande för mig. Landet är fullt av halvstora, mycket framgångsrika företag där den som äger företaget nu är trött och vill gå i pension. Han vill inte sälja till någon riskkapitalist, han vill inte sälja till några konkurrenter, utan han och de anställda är överens om att det bästa vore om de kunde ta över det här företaget. Det vore bra, det är ofta ute på landsbygden där de här företagen kunde leva och fortsätta. Men det går inte på grund av att vi har den här lagstiftningen som förbjuder den här ESOP-modellen. Hans barn är förmodligen ballettdansörer i Paris eller IT-utvecklare i New York. De har ingen som helst intresse att ta över detta. Det vore väl kanske jättebra med ett mycket starkare fack, att man gick tillbaka till den modell som fanns runt 1979. Men jag kan lova er, det kommer inte att hända. Facket behöver en ny verksamhetsidé här. För att inte liksom sakta men säkert bara fortsätta och tappa makt. Så det är klart att det vore ju jättebra om man kunde vrida tillbaka klockan. Men jag tror inte att det är möjligt. Det tredje jag vill säga är att det är klart att kapitalet kommer att bestämma här, men om vi nu försöker vara lite marxistiska här för en gångs skull och titta, var är det detta sker någonstans nu, så ser man ju det väldigt tydligt, nämligen det sker i den mest utvecklade delen av produktionen, alltså den nya high-tech-produktionen. När 6 stycken företagsledare, mycket framgångsrika sådana företagsägare ska jag säga, för 3 år sedan skrev en DN debattartikel om vad de ville ha av regeringens politik. Så var deras första krav detta. Det måste bli enklare att göra våra medarbetare till medägare. Och om inte liksom facket är med i den här förändringen av arbetslivet där vi ser liksom en förflyttning. Det går ju inte längre att säga, jag äger det här företaget, alltså vet jag vad ni ska göra. Det fungerar ju inte så. 85% av börsen ägs av institutionella planerare som inte har ett sus om hur man leder ett företag. Detta är ju också det här maktvakuumet som har uppstått. Det är ju också skälet till de här groteska bonus- och belöningssystemen som vi har sett företagsledare norpa åt sig i produktionen, därför att det finns liksom ingen återhållande makt. Det finns nästan inga riktiga kapitalister längre som håller tummen i ögat på dem. Det skulle man ju få om man fick ett sånt här system istället. Så ja, det är klart att man kan önska liksom att starka fack skulle kunna lösa den här problematiken, men nej, det kommer inte ske. Tack så mycket. Kajsa, tänkte jag låta kommentera. Jag vill gärna skicka med en fråga till dig. Du har ju stationerat i Tyskland sedan ett antal år. Där har vi ju en annan modell, som kallad medbestämmande funktionen. Och det är också så att om man tittar i Tyskland så är det ju väldigt många leverantörer av sjukvård exempelvis som är ideella organisationer. Till skillnad från i Sverige där vi har väldigt få sådana, utan det har blivit väldigt många privata. Det ska vara intressant att höra din kommentar till de två sakerna och även till vad Bosse har sagt. Varsågod. Ja, tack. Men jag tänker först det som Bosse sa, att det här att så att säga att facken behöver nya strategier, behöver se hur man kan stärka sin position och så. Det är alldeles riktigt och det håller jag verkligen med om. Och jag tror att både facket, liksom kanske vänstern eller socialdemokratin någonstans under 90-talet, så att säga, inte märkte när mattan började dras undan för en. Alltså hur man ur den här positionen från väldigt stark plötsligt blev svagare och svagare och svagare och svagare. Och sen 20 år senare så är man oerhört svag och har förlorat många institutionella styrkepunkter. Så i den kritiken håller jag absolut med, och att man inte märkte riktigt när det började hända. Och den här blicken, och det är precis så jag tittar på den här rapporten också, för att Tyskland har ju väldigt mycket personalkooperativ. Men det beror, så som jag förstår, det beror inte på fackens agerande, utan alltså facken är här inte riktigt en aktör, utan det är det institutionella ramverket. Det var det som Sofie pratade om också, som du skriver lite grann om. Alltså nämligen, vad finns det för finansieringsmodeller? Hur mycket långsiktigt kapital finns där? Hur mycket kapital finns det som kanske följer andra, delvis andra mål, alltså kooperativa banker och så. Det finns inget vinstintresse, i alla fall inte i skolsektorn. I vårdsektorn finns det, men inte i skolsektorn. Det gör ju också att man får en annan logik när personal går in där och äger företag.
Så att det är så att säga den institutionella och den finansiella kontexten som i Sverige är alldeles för dåligt konstruerad för personalägda företag. Och sen naturligtvis, så det är det ena som jag tror att man skulle behöva undersöka mycket mer faktiskt. Och det andra är det här, jag kanske som du ändå sätter ett finger på det här intresset. Finns det ett intresse hos facket, hos vänstern, hos socialdemokratin för den här typen av modell? Och det har ju hittills inte funnits. Nu vaknar alla upp och säger oj, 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 en sån här välfärdssystem kan vi ju inte ha som det ser ut nu. Och det var ju inte det som var meningen heller. Hur ska man nu kunna få in kooperativ i den här väldigt kapitalstyrda välfärdsverksamheterna? Och det blir väldigt svårt i efterhand. Ja, som sagt, men jag, så att säga, jag tycker att det sätter fingret på en öm punkt. En del av orsaken ligger förmodligen hos ett ointresse, inkompetens eller otillräcklig kompetens hos facket och vänstern. Men den stora, tror jag, den stora förklaringen ligger i institutionell och finansiell kontext i Sverige som är alldeles för dåligt uppbyggd. Tack Kajsa. Sofie ska få ordet. Och det var intressant att höra också, du har ju skrivit om det här. Både företagsstyrningsmodeller och personalägande. Hur tycker du den här diskussionen har tagits emot och utvecklats de senaste åren? Och du får naturligtvis också möjlighet att kommentera vad som har sagts ytterligare. Varsågod Sofie. Alltså det intressanta det är ju att det går långsamt framåt. Om man ska vara lite mer konkret så kan man säga att höger och vänster, det är på ytterkanten här. KD har ju idag successivt mejslat ut ett program för personalägande. Där de vill ju att staten ska gå in med hjälpa till med rådgivning. Du behöver både rådgivning och finansiärer. De vill ha de här sociala investeringsfonderna som kan hjälpa till. Så att de, så att säga, de, om vi slår ihop mig och Bos resonemang, så köper KD allt, på, allt alltså. Och det är just för att de vill ha den här egenmakten, den här europeiska utvecklingen med mångfald. De är ju för mycket idéer ute i välfärden också. Och det, på andra sidan så har vi då så att säga, delar av vänstern. En del kanske är socialister, jag kan inte vänster så himla bra, men stora delar av vänster tror ju också på ekonomisk demokrati i den bemärkelsen som Bo skissar på. Men från Moderaterna och från Socialdemokraterna så är det i stort sett radiotystnad. Och det är ju där den stora konflikten ändå finns, eller konfliktfrågan finns. Och då pratar vi Svenskt Näringsliv och LO som driver de här två aktörerna trots allt framför sig. Och där kommer vi inte igenom helt enkelt, för de vill inte. Och då är det så att säga, jag tycker det var lite kul när Lars Stjernkvist då från för detta kommunalrådet i Norrköping, när han lyssnade på KD, jag tror det var Jakob Forsmark, när han pratade just om behovet av social finansiering. Och även han och även Stjernkvist sa, jag kan vara KD för en dag när jag ska trycka på knappen i riksdagen. Men så att där det finns en början på att bygga upp, att utveckla frågan om personalägande. Och de här institutionella ramverken är jätteviktiga att vi får dem på plats med finansiering och förändringar av delar av lagstiftning. Sen kan man säga att den kooperativa rörelsen håller på att formera sig på ett helt annat sätt än gjort tidigare. Och Svensk Kooperation, Främja, arbetsgivarorganisationen, de driver ju då frågan om personalägande. Så att det är få politiker som då inte vet att det är ett svenskt påfund att vi inte har personalägande. Och då är det intressant att så att säga, tona ner faktiskt roll. Jag säger så här att det finns ingen konflikt mellan personalägande och facklig organisering. Så tillvida att väldigt mycket av de fina avtal som finns, pensionsavtal, sjukförsäkring, allt sådär som kopplar till facket och utbildning och sådär, det kan man ha med sig. Companionrörelsen är inte emot facket någonstans, det är nystartskooperativen. Och i styrningen så kan ju facket vara med. Det är ingen konflikt där. Fransmän ska ju nu äga 10% av de franska företagen, eller om det är 5% ska personalen äga. Och då är det i de stora bolagen så ska du ha två representanter, en som facket kan nominera och en som personalen kan nominera generellt. Så att det behöver inte vara, det blir en konflikt om man vill ha en konflikt, men man behöver inte formulera personalägaren som en konflikt med facket. Tack så mycket Sofie. Claes Mikael, vi har fått flera frågor på Facebook, så jag hinner inte ta upp alla, utan ni får gärna gå in och titta sen om ni vill kommentera någonting där så kan vi få den responsen. Men du ska få ett medskick här från Ulrik Wernsberg som undrar, hur vill LO ge de som producerar rätten att bestämma mer över sitt arbete?
över villkoren, över produktionen? Hur ska den gå till? Har LO några strategier för det? Varsågod, Claes Micke. Så jag förstod frågan. Alltså hur, en gång hur de som arbetar ska få rätten att bestämma över sitt arbete? Ja, det är genom att gå med i facket och engagera sig i fackligt arbete. Det är nog den primära vägen. Så vill man påverka förhållanden på sin arbetsplats, då är ju fackligt medlemskap och fackligt engagemang den överlägset bästa formen, oavsett var i världen du befinner dig för övrigt, även i ett medarbetarägt företag. Nej men jag tycker det här samtalet som vi har, det vittnar väl väldigt mycket om att ägaren faktiskt har stor betydelse. Annars skulle inte Boa skrivit den här rapporten till att börja med. Så att ägandet har stor betydelse, och då är frågan, man kommer över till nästa del. Vad behöver då göras på något sätt? Vad är det som är problemet? Och då är det väl ändå väldigt mycket så att det är de här institutionella och rättsliga förutsättningarna som är problemet. Jag skulle säga att facket är inte särskilt mycket av ett problem i det här sammanhanget. Utan det är andra saker som är ett hinder. Och jag tycker att ett exempel, som är en annan fråga som jag arbetat med som anknyter väldigt mycket till, det är vinst i välfärden. Jag var med och skrev en rapport här för snart 8-9 år sedan som handlade just om, som var ett förslag till hur man skulle göra om reglerna för att förhindra just vinst i välfärden. Och det har varit tydligt, det är precis den här typen av frågor som vi kommer in till. Att det behövdes göras om. Det fanns inga bra bolagsformer riktigt för det här. Om man ska kapsla in och förhindra kapitalet lämna bolagen, vilket det var som hände då för ungefär 10 år sedan. Så att det finns väldigt mycket att göra på det här rättsliga institutionella området. Och Sverige är underutvecklat precis som på det här området, som flera stycken har lyft fram här. Och jag tycker det är det som man borde ta sikte på i den här debatten framöver. Och det här med att facket är det stora problemet och Bos, jag tror att du blir lite kär i den här paradoxen som du upplever, och det kan vara svårt att lämna en tanke ibland. Jag tror att du skulle må bra av det. Sofie, viftar du så? Kort kommentar bara. Jättegott. Facket är ett problem så tillvida att facket behövs för att hjälpa de anställda att sätta upp de här konstruktionerna som part, också utbildning och allting. Och där har ju facket inte bidragit överhuvudtaget. Så att ja, facket spelar en mycket viktig roll. Men sen behövs det inte omverk. Bra. Vi ska låta tiden gå snabbt här. Det är ett stort ämne som jag tror vi kommer kunna fortsätta till. Vi får ordna ett fysiskt seminarium, tror jag, om det här för längre och mer fördjupande diskussioner. Men en fråga till Bosse som ska få avsluta har kommit, det är att om arbetarägda företag verkligen är intresserade av facklig verksamhet eller om de kan komma och se sig som själva nog. Du får gärna kommentera det och göra en avslutande kommentar. Varsågod. Jag tror det har att göra med storleken. Är det sådana här företag väldigt stora, kommer det behövas en facklig organisation, därför man behöver det som gäller man kallar för en legitim opposition liksom inom styrande. På små företag så kan det vara svårt, men sen måste man kolla på, det finns ju alltid individuella problem. Folk blir trakasserade, de blir ofredade, de blir oriktigt avskedade och så vidare. Och där kommer ju alltid faktiskt att spela en viktig roll som att försvara den individuella rättigheten. Man kan göra en parallell här, tycker jag. Om vi är några hyresgäster och så bor vi i ett hus och det ska säljas och vi vill ta över det och göra en bostadsrättsförening, så kan vi ringa någon av de två nationella organisationerna som finns här, och bom trillar det ner ett alldeles färdigt utmärkt paket på hur den här ska gå till. Och det anses inte alls kontroversiellt. Men om vi är ett antal som arbetar, säger vi har en förskola eller så, skulle vilja ta över den för att kommunen vill lägga upp den på marknaden. Det finns ingenting, det finns ingenstans att vända sig nästan. Man kan liksom inte hitta någon, och här skulle ju facket kunna spela en viktig roll. Låt mig avsluta med en iakttagelse som inte finns i rapporten. De här företagen innebär ju för mig en vitalisering av näringslivet, en vitalisering av marknadsekonomin. Fler människor kommer att vara engagerade i att förstå hur marknadsekonomin och näringslivets villkor och att driva företag och så vidare. De är ju, som jag säger, i USA inte alls politiskt kontroversiella. Jag har försökt, det finns en uppsjö organisationer i Sverige som säger sig vara för ett vitalt och fritt näringsliv. SNS, Institutet för näringslivsforskning, Ratio, Trimbo, Entreprenörskapsforum, det tar alldeles ut. Jag har försökt intressera alla dem för den här idén, men det är noll.
Och det visar för mig en väldigt intressant sak. De här organisationerna är egentligen inte alls för ett fritt, vitalt och nyskapande näringsliv. Deras första intresse är kapitalets intresse. Och det är en annan sak. Det är faktiskt en rätt intressant iakttagelse, tycker jag själv. Tusen tack, Bosse. Stort tack till som har kommenterat också för en väldigt bra diskussion som kommer fortsätta, hoppas jag. Detta har arrangerats av Arena-gruppen som faktiskt är en ideell förening som bedriver en verksamhet. Så vi har faktiskt ingen ägare förutom vår ideella förening. Och vi har då publicerat den här rapporten som Bosse har skrivit som ni kan ladda ner på vår hemsida. Och diskussionen fortsätter. Jag tycker det var väldigt, väldigt spännande och roligt. Och Sofies skrift finns också i Facebookflödet för de som vill läsa den. Och även Claes Mikaels bok som jag också rekommenderar. Och mixar vi ihop de här så kan det säkert bli en spännande utveckling, tror jag. Tusen tack för att ni var med. Särskilt tack till Bosse naturligtvis och tack till alla som har lyssnat. Och tack. Tack så mycket.